Pretty Fly i Avesta, 25 juli 2020. 22 deltagare, lite kanske, men vad kan man begära? En 12-hålsbana i Avesta. Men de som inte är här, de missar det roliga och de missar solskenet. Och de missar tävlingen och de missar alla fina priser från disksport.se. De får komma en annan gång. Nu ska vi spela discgolf. Hej, vad heter du? Magnus Källström. Jajamän. Du är i Avesta. Ja. Ordförande, eller vad är det i klubben? Ja, jag är ordförande. The boss, du har varit med och byggt banan också. Stämmer det, ja. 12 hål. Ja. Pretty Fly idag. Hur många tävlingar har ni med PDGA sanktionerat i Avesta per år? Ja, det är väl en då. Det är väl en i år, ja. Ja. Ja, visst, vad bra. Vi har 22 anmälda idag, såg jag. Mm. Så det kommer bli en rätt jättebra dag. Och solen skiner och fantastiskt väder. Kan inte bli bättre. Ja, det är bra. Hur känns det? Ja, det känns bra. Vinner du idag? Ja, det återstår att se. Ska okay. Jag göra mitt bästa. Ja. Det är korta. Alltså, efter sjuan så går man över vägen. Mot Stridparken och sen är det till vänster. Ja, men jag provar en sån här. Ja, gör det. Ja, då har du någon märkpenna förresten? Mm. Tjena Jocke. Tjena. Du vann i Bålsta. Ja, känns bra. Hur många spöar du då? Ja, det var en. Ja, vem då? Du. Va? Mig? Ja. Stämmer ju bra det. Ja. Idag då? Ja, men det känns bra. Lite tuffare motstånd idag. Ja, idag är det tuffare. Men ska jag köra hårt. Idag spelar du MA1 va? Ja. Ja. Precis. Taggad? Ja. Du då? Jag är taggad. Taggad. Så här? Ska du värma upp lite? Ja, men precis. Det där kanske man justa. Perfekt väder då i alla fall. Grymt bra. Jättekul att vi... Ja. Inte kallt och inte så varmt heller. Nej. Så bra ut va? Den kommer lite där ja. Den var ju bra. Den var inte dumt så lite. Jag tror att det är svårt att vänja mig vid det. Runda 3, hål 7. Jag tror jag släppte 3 eller 4 drives högt. Vad är det nu? Är det pappsäcket går förbannat? Men gjorde jag birdie på 3? Buggy på varje nivå. Jag hörde någon som garma i skogen. Ja, jag låg plus 10 efter första 6. Jag tyckte, åh vad jobbigt. Ja, jag gjorde en 6 på den här korta låsen. Nu kan det ju bara bli bättre. Nej, fan matte med. Du vet det smala första tänden. Sluta, tjej så. Nej, det har gått så jävla dåligt faktiskt. Vad ligger du på då?
plus 2. Jag har bara haft dåliga kast. Jag har inte haft en enda bra... Alltså så många birdie missar. Nej, jag har inte haft en enda bra drive.